Jaha. Marknad här i Porto. Peter köper potatis. Potatis av den här gumman. Potato. Ja, yeah, potato. Ja. Yeah. Härligt. Mycket växter. Grejer man kan köpa här. Korv. Printa. Ja, yeah, så. Peter håller på att leta efter pengar. Ja. Gene. Nu försökte Peter blåsa den på. Ah. Printa. Det var billigare än vad Peter trodde. Ja. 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 Här, vi vandrar vidare. Så här ser det ut. Här. Ja. Okej. Okay. Ja. Ja, tack så då. Hej. Ja, vad hände Peter? Fick du hugg? Vad sa kvinnan? Nej, hon var nöjd med det liv hon hade. Hon behövde inget mer. Men hon tackade för att jag hade varit där och förgyllt hennes liv. Ja, du köpte potatis då? Ja, jag tänkte man kan ta hem och plantera. Sätta en pära i Bjästa. Jaha. Den här marknaden säljer de mycket växter. Mycket fisk. Ja. Här är ett fiskstånd.